Varje år under påsken anordnas det påskfyra på platser runt om i Öckerö kommun. Enligt traditionen byggs fyrarna med julgranar, men även annat material har eldats under åren. Prover som tagits vid platserna visar att marken fortfarande är kraftigt förorenad och har bland annat förhöjda halter av dioxiner, bly och andra metaller. Det har gjorts två olika typer av undersökningar. Miljötekniska markutredningar och prover på aska vid fyrplatserna. Under våren 2020 genomfördes den senaste undersökningen, en miljöteknisk markutredning vid fyrplatsen på Knippla. Tidigare har det även gjorts en miljöteknisk markutredning vid Nordgårdsberget på Öckerö. Det har även tagits prover på aska vid fyrplatserna på Knippla, Hälsö, Nordgårdsberget och Hörneröd. Vid de miljötekniska markutredningarna tas prover på mark och jord på olika punkter på undersökningsområdet till skillnad från de askprover som tidigare tagits på fyrplatser. Både på Nordgårdsberget och på fyrplatsen på Knippla där miljötekniska markutredningar har gjorts kan vi se att föroreningarna har spridit sig långt från fyrplatsen. Spridningsområdet har dock inte kunnat begränsas då man hittat föroreningar på fyrplatserna i hela undersökningsområdet. Ytterligare undersökningar skulle behöva göras för att kunna säga hur långt föroreningarna har spridit sig. Provresultaten i askan beror främst på vad som har eldats just då, medan markprover ger en samlad bild över vilka föroreningshalter som alla eldningar under åren har genererat. Proverna visar att det finns höga halter av giftiga ämnen som sannolikt bildats vid eldning på fyrplatserna. Det som hittas är bland annat dioxiner, bly och andra metaller. Det har inte tagits prover vid alla fyrplatser, men troligtvis finns dessa föroreningar vid alla fyrplatser. Beroende på bland annat ämne och omgivande miljö så kan ämnen spridas olika lätt och brytas ner med olika hastigheter. Polycykliska aromatiska kolväten, så kallade PAH:er, är ett samlingsnamn för en mängd ämnen. De uppkommer främst vid ofullständig förbränning av organiskt material och ingår i bland annat tjära, asfalt, gummi, plast, färg och insektsgift. Vid nedbrytning av PAH:er kan ämnena bli mer spridningsbenägna och metallerna bryts inte ner alls utan de läcker ut från marken till hav, sjöar och vattendrag i omgivningen. När det eldas på nytt vid fyrplatsen sker troligtvis en spridning av föroreningarna genom den aska och rök som bildas. Under påsk rör sig många i närheten av fyrplatserna och det finns därför en risk att du som besöker dessa platser utsätts för föroreningarna, bland annat genom inandning av partiklar, ånga, aska och genom huden. Det kan då vara bra att veta om att halten av gifter vid fyrplatser visar att det finns en risk för påverkan på människors hälsa och naturmiljö. Vad ska du då tänka på vid fyrplatser? Jo, ät inte bär eller andra växter som växer nära marktäcket i anslutning till fyrplatser. Undvik att vistas med barn i områden nära fyrplatser. Undvik att låta tamdjur beta eller dricka av dagvatten i berörda områden. Du kan läsa mer på www.okero.se/fyrplatser och www.naturvårdsverket.se.